Hej, Magnus von Tink här. I det här avsnittet så tänkte jag att vi skulle titta närmare på hur laddning av bil fungerar med hjälp av Tink. Laddmodulen hittar du direkt under ekonomidelen i Tink-appen. Modulen har oftast en symbol där det står starta laddning och sedan så kan det stå väntar på schema eller så står det väntar på bil. I det här exemplet som jag har idag så har vi ett exempel där det står ett klockslag 15.15 till 15.29. Det betyder att om du pluggar in bilen här och nu så kommer, eftersom klockan nu är då 15.28, så kommer bilen att starta en pågående laddning enligt schemat. Därför att det finns plats att börja ladda bilen. Det är ingenting annat som förväntas ta el från elsystemet eller från överskottet från solcellerna. Väljer du istället att trycka på starta laddning, då kör du över alla schemalagda smarta beslut kring hur laddningen ska gå till. Då kommer du få full effekt laddning här och nu och riskera att få en effekttariff. Det här är liksom en liten nödknapp när du i akut behöver ladda bilen med full effekt. När du nu har pluggat in bilen, vad händer då? Jo, låt oss trycka här på. Vi får då upp en meny. I det här fallet får jag upp normal laddning, ladda med solel, mer än normal laddning eller ladda nu. Och kom ihåg, ladda nu, kör över alla inställningar, ger det full effekt till bilen i akutläge. Normal laddning, om vi klickar där, ja då kan vi välja hur mycket vi vill lägga till batteriet. Då har vi val, lägg till 20% till redan befintlig batterinivå, lägg till 50% eller lägg till 80%. Grunden är att den inställning du gör här är tanken att du gör en gång och så ska du inte behöva bry dig om den såvida inget extraordinärt händer. Så, brukar du ha bilen fulladdad till 100% och din dagliga tur motsvarar att du förbrukar sig 20%, ja, då ställer du in, ladda normalt, lägg till 20% och spara. Ladda med solel. Det är en funktion som gör att om det är så att du har solceller, ja då kanske du har ett stort överskott som du säljer ut. Ibland har man ju känslan att det är ganska skönt att köra på helt egenproducerad el. Aktivera då ladda med solel, spara. Då kommer bilen att börja ladda det överskottet som finns, varken mer eller mindre. Det kommer inte ta något från elnätet utan enbart det som går ut så länge som grunden är att det motsvarar 6 amperes effekt. Och det har att göra med att laddarna inte startar med mindre solel än 6 ampere. Det där är tekniskt som du inte behöver bry dig om. Det där fixar Tink. Men bra att veta. Mer än normal användning. Hur fungerar den funktionen? Jo, tänk så här. Tänk att du har varit ute och rest idag. Du har helt tomt batteri. Och imorgon ska du iväg extra tidigt. Tidigare än du brukar åka till och med. Ja, och nu måste du ladda absolut fullt batteri för du ska på långresa imorgon. Välj mer än normal användning och bilen kommer laddas så mycket det bara går tills batteriet är proppfullt. Och du kan tala om vilken tidpunkt som bilen ska vara klar då. Till exempel om detta ligger utanför normal zon som är laddat normalt till klockan 06.00. Så det är en liten specialare när bilen måste vara full och du vill planera det med lite mer noggrannhet. Väljer du det sista alternativet, ladda nu. Den kör över alla inställningar och du kommer att få högsta möjliga effekt oavsett om det kommer från elnätet eller batteriet eller solen för att ladda bilen till varje pris här och nu. Det betyder att du riskerar att köpa el med hög effekt från elnätet och få en hög effekttariff som systemet inte kan justera för detta är lite akutknappen. Så försök hålla dig till normalladdning med schemaläggning så att vi får en optimerad laddning när möjligheten ges till lägsta pris och med lägsta möjliga effekttariff. Så, det här var en snabb genomgång av hur elbilsmodulen fungerar i Tink. Och kom ihåg, med Tink så laddar du alltid din bil på det mest optimala sättet med hänsyn till pris och effekttariff. Helt automatiskt.